本当。I alla fall, kommentera vad ni tycker om den nya Forsaken. Forsaken campaign. Tycker att den var bra, men jag tycker att det var lite bättre om det var någon annan än Cade. Och ja, jag gillar Cade. Tycker han är en bra karaktär. Åh, men gear to hunt. I alla fall. Vi ska köra quick play. Play vs play the crucible. Jag tycker ändå att de kunde ändra namnet crucible till typ någonting annat. Alltså namnet känns inte rätt. Men ja. Fick bänk, det är på jorden. Jag vänds mot alla på jorden, men ja. Jag gillar inte European Dead Zone. Nej, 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 inte Midtown, snälla. Pew! Oj, det är den här. Aj. Vad då kom ju inte. Nice teamplay. Kommer inte.
Men alltså, du puttar ju mig så missar jag min granat. Tack. Jag dödade honom. Cykla shotguns. Fattar inte varför alla springer runt med shotguns. Jag tycker man OP i Crucible. För jag menar... Tänk er de one-shotar, så det är inte direkt schysstaste sättet att köra. Men alltså, vad fan? Nu fasen ska jag try hard. Jag kommer inte try hard, men... Men... Kampare! Lite kampare, men jag hatar såna personer som bara står i ett område och väntar på kills. Så jäkla fet, tycker jag. Ah, okej, vad i helvete? Och så har man ingen shotgun kul. Men alltså, va? Alltså. Kan folk sluta springa runt med det där vapnet? Andra har ju inte den typen av vapen, och jag har inte det. Alltså, 1000 voices. Jag tror man får det genom raid, vet inte riktigt. Okej, what the fuck? Kan man få lite kills här, skulle vara ganska tacksam. Men det går ju tydligen inte. Va? Hur dör han inte?
Var det min turn back? Vad gjorde jag? Lol, låg sköld. Hehe. Riftbreaker. Va? Okej, det där var ju schysst. Men jag tycker ändå att 1000 voices borde vara typ special ammo. Alltså jag vet ju inte vad den har för ammo, men... För jag har ju inte vapnet. Frekvent. Va? Okej, vad i helvete? Han springer runt med sitt jäkla... Vad fasken, jag tänker använda 100% pulsrifle nu bara för att... Ja, det är tydligen nya vägen till victory. Tydligen inte jäkla fuskare. Men alltså... Alltså de vet ju typ vad jag är. Jag vet, jag låter som en P12 nu, men alltså... Då! Va? You're telling me att det tydligen... Men varför tog ni inte zon B? Vad i helvete? Det här är varför jag hatar kontroll. För tydligen... Nej, de fuskade. Nej, men seriöst, varför sitter ni och kampar vid pointsen? Nej då, det går inte när folk sitter och kampar, vet du. Kanske är två till. Och som ni troligen vet så hatar jag 1000 voices. Eller jag menar... Alltså inte det typ en stråle. För liksom... Vem gillar det? Bara de som har exakt.
kanske behöver en bättre ghost shell. Ja, nu kom in blue sky shell. Men ja, hoppas ni gillar den här videon. Kanske det bästa kvaliteten. Alltså jag har nyss börjat med YouTube så att ja. Tänker byta skepp. Vilken kort. Åh, på Mars. Kul. Nej, men asså. Men alltså, det är samma team, eller hur? Nej. Jag ska ha healing rift. Vad fan?
död. Nice. Oh, åka. Jag vet inte vad det gör, men ja. Vänta, någon capture. Shit. Aha, det var vi som capture. Och nu är B under attack. Alla springer ju runt med vapen som folk inte har. De har defendat mig, tack för det. Ja, tack för att du love it, men ja. Lol, sämst med Memento Mori. Fäckbänkt. Alltså de sitter ju, ser du, de sitter och kampar i ett hörn. Så jäkla fet alltså. Nej men seriöst, vad gör du när du sitter och kampar? Så vad får du ut av det? Jag fattar inte. Som visst, du vinner, men hur jäkla roligt kan det vara att sitta i ett hörn? Det är som att sitta och fiska på en fisk som redan vet att du bara försöker lura den. Aj. Jag tycker bara att det är rent oschysst. Eller jag menar, om det är något Destiny 2 PvP har lärt mig, så är det liksom abilities, det är allt. Det är det enda som är viktigt. Alltså, Nova Warp är den bästa bland Warlocks. Så Burning Maul eller Hammer of Sol är bäst för Titans. Och bäst för Hunters är typ Golden Gun eller Spectral Blades. Assault the point. Hepp. Vänta, har han Memento Mori på den? Ja. Tror det, för den, alltså, den lyser ju. Men alltså, tänk dig Nova Warp och så liksom sitter du bara där. Med. Du sitter där med Nova Warp. Jag vet inte, men jag tror att det är typ oändligt med teleports. Vilket jag tycker är oschysst. För med Stormtrans, det är inte så. Och det tycker jag bara är, alltså, jag vet att det ingår i supen, men att du ska kunna sitta och teleporta och dodga allting utan att använda power. Alltså det är ju bara rena skämtet. Powerplay.
var det. Quality kills här. En precision kill med Ace of Spades och en defend. Kan det bli bättre? Nej. Inte enligt mig. Eller inte för mig. Oj. Ja, shut down. Men jag tycker ändå min pulse rifle aim är bra. Väldigt bra med... Såg ni den där killen där jag defenda? Det tänker jag ta som ett exempel. Jag tycker aimen där var väldigt bra. Yay, vi vann. Vänta, lol, vi fick 1.50 51. Men jag tyckte det där gick bra med min aim. Mycket bättre än förra matchen. För där såg ni ju hur det gick. Jag tror vi slutar videon här. Tack för att ni kollade. Glöm inte att om ni gillade videon kan ni alltid likea. Och så, ja. Viktigast av allt, ni kan alltid prenumerera. Och om ni vill, alltså jag tycker att det är frivilligt, men jag tycker det är bra om ni gör det. Sätt på notifications. Och allt det där, likea, kommentera om ni tyckte, allt det där.